Velkomna til en ny video på min kanal. Det var Elias. Spanning. Vad heter din kanal igen? Säg det till min kanal. Saga och Elias kanal. Ni fattar. Och sen min kanal, Elias kanal. Idag är jag sämsta koja. Du och jag. Varför filmar jag bara mig? Varför har ingen sett min körkörd video? Jag är rätt så smutsig. Ja, men det kläderna sen igår. Nu har jag sett snyggast i vän. Nu ska ni få se ett blad. Ja, det är snyggt. Jag sätter ett blad för kameran. Vad? Va? Jag satt... Wow! Lyssna inte på honom. Nej, lyssna. Kan jag filma i ögat? Nej. Du har dött. Ja, men då får du inte filma. Nej. Nu ska vi kolla om det är så. Jag är skittråkig. Jag vet. Jag är typ tråkigast i världen. Filma ett däck kanske är kul. Det här var inte så kul. Kan ni prenumerera på en kanal som heter God of Gaming. Gud över gaming. Spel på engelska. Jag är Gud över gaming, inte han. Jag filmar. Brännvässlöj. Vill ni bada i brännvässlöj? Kolla på brännvässlöj. Gå och lägga i brännvässlöj. Så nu har ni fått bada i lite brännvässlöj. Gaga. Wow. Jag bor där borta. Vänta. Så här bor jag. Det här huset som ser dig. Där borta jag står. Titta, när hon går igenom det där så blir det en rumpa. Oh. Titta, ser du? Och det var Wednesday. Det där var så fint. Ja, jag skulle lade ner i brännvässlor med baken, det var ju kul. Jag skulle lade i med baken i brännvässlor, så kul det var. Elias, du vet vad det där kom med på min YouTube-kanal. Jag tror att jag har... Och så rätt ner en taggbuske med mitt sätt. Åh, gud alltså. Det var obekvämt. Ja, så kan det väl gå ibland. Gud. Ja. Oh. Filma inte mig. Nej! Ska jag sudda det på CapCut? Ni kan bara... Ja. Nej. Hej då, jag kommer klippa bort det där på CapCut.